Hej. Nu har vi varit på cirkus och den var skitrolig. Nej, men det var skitbra. Och nu måste vi gå på toa. Där borta är Nora. Och där är Lisa. Här är jag. Nej, men gud vad jag är pissnödig nu. Okej. Det är världens kö. Vad är det? Ja. Du kan titta. Det är världens kö. Ja, det var Anna. Ja, det var Anna, ja. Nej, men. Hej, hej. Hej. Du svarar. Kolla. Clownen. Åh, oh, det här kom Stina och Red Bull. Just det, du har sett det här. Vi köpte inte Stina som där. Nej, men kul. Jag väntar här ute, ja. Mom, I just finished. Yes, there you are. Men så mycket ska jag ge tillbaka till dig imorgon. Jag kan titta. Jag måste räkna. Jag köpte en chips för 20. Sockervadd för 30. 30, 40, 50. 50. Och så en dricka för 20. 60, 70. Kan det inte finnas två toaletter? Men ni kan gå in samtidigt. Jo. Ja, jag kan kolla bort det. Ja. Jag var rädd. Men han får gå in före oss. Han ska. Vi väntar på dem. Nej. Gör det. Vad är roligt då? Mamma. Hallå. Så lång när ser det ut. Här är en toa. Här är en skog där borta. Är ja, och så är det så här vatten som man kan åka flotte. Ser du där borta vid den där skogen där? Där har jag badat på flotten. Usch! Hörni, så ni vet har jag också en kanal som heter Lisa Engstedt, så ni vet. Det var jag. Mamma, nu får ni rappa på. Kan inte jag fylla mig in då? Jo, kom då. Nej, men gud vilken äckel toa. Kolla. Nej, Nora du får börja. Värsta gangster toa. Jag går ut. Du är illa. Jag bastar det här, ja. Okej. Okej, jag är jättekissnödig. Nej, kissa nu för fan. För fan. Nej, nu avslutar vi det här videon. Ni vet nog inte här då Nora kissar.